Li Kristiansson om livet efter utbrändheten, tjänar inga pengar. Li Kristiansson kom ut som transsexuell tidigare i år, i dokumentären Att bli Li. Tiden efter har varit intensiv för Li, som tampats med utbrändhet. Det funkar ju på alla sätt förutom att man tjänar inga pengar, säger hen i Nyhetsmorgon. Li Kristiansson, 48, blev känd som Snickarbjörn genom sin medverkan i programmet Äntligen hemma. Hen har tidigare i år delat med sig av kampen för att få leva i rätt kropp i TV4-dokumentären Att bli Li. Li om utbrändheten och vägen tillbaka. Dokumentären blev succé och Lis mod har imponerat på hela svenska folket. Men detta har också lett till ett extremt högt tryck. Hen har präglats av utbrändhet och i en tidigare intervju med Sveriges Radio P4 Extra talade Li ut om tröttheten och vägen tillbaka. Hela cirkusen som blev i komma ut sammanhanget var ju fantastisk och rolig, men jag blev jättetrött utav det, sa Li i P4 Extra. Ansträngningen som krävdes för Li att komma ut och de hektiska åren dessförinnan påverkade hennes ork, berättade Li då. Utmattning i kroppen så att säga. För det har ju varit stressigt de här åren som har gått. När jag då var klar med de där dagarna eller veckorna så blev jag jättetrött, förklarade hen. Tiden som följde ägnade Li åt återhämtning och berättade vidare att hen trots allt mådde bra och var på väg tillbaka från tröttheten. Nu har jag börjat känna att jag börjar bli pigg igen, sa Li och fortsatte. Jag har projekt, det är lite byggprojekt och det är jobbprojekt. Ju piggare och fräschare man känner sig desto mer positiva framtidstankar har man, och härliga visioner som man målar upp. Så det hänger ju ihop. Li Kristiansson om tiden efter utbrändheten. I en ny intervju med Nyhetsmorgon berättar Li vidare om måendet under utbrändheten och förklarar att det var efter hen kom ut som det började kännas av. Jag har haft en släng av utbrändhet, sen jag kom ut, om man säger så, för desto mer jag började slappna av i att det hade gått bra, desto tröttare blev jag, säger Li i Nyhetsmorgon. Vidare förklarar hen att ända sedan 2016 har hen känt att hen behöver fundera på vad som ska göras i livet och att stressen därefter blev större och trappades upp med tiden. Sedan kom dagen. Då jag kom ut och då skulle jag på något sätt backa tillbaka, då insåg jag att jag har gjort av med mer energi än vad jag har. Li fortsätter berätta om utbrändheten som hen känner igen sedan tidigare och förklarar även hur den tar sig till uttryck i vardagen. En släng av utbrändhet har jag haft förut, så det känner jag igen, det går ju över liksom, säger Li och fortsätter. Otroligt trött, svårt att ta beslut, och istället för att kunna ha många bollar i luften, som varit en av mina paradgrenar, så föser man runt en boll på golvet lite sådär och är rätt nöjd med det. Det kan ta 2 timmar att plocka ur diskmaskinen, för att man är trött och man orkar inte riktigt. På frågan hur det fungerar i vardagslivet svarar Li att det största problemet är att hen inte orkar arbeta, men att hen trots omständigheterna är nöjd med livet. Det funkar ju på alla sätt förutom att man tjänar inga pengar, säger Li, varpå Nyhetsmorgons programledare påpekar att det kan bli ett problem framåt. Det ska inte underskattas, svarar Li då och fortsätter. Men jag tror att jag har varit nere och vänt så att jag är på väg, jag känner att jag får lite mer energi för varje dag som går. Man tänker lite mer glädjefullt och ljust. Det har inte varit någon depression, allt det där har lagt sig, jag är så nöjd över vad jag är idag och hur framtiden förhoppningsvis blir.